Susanne Reuter är en av våra absolut mest etablerade, rutinerade och omtyckta skådespelerskor. Genom hennes långa karriär har framgångarna staplats på varandra och som person har hon blivit oerhört älskad. Ja, det är faktiskt få som bjudit på lika stora mängder underhållning som Susanne Reuter. I programmet Vilket liv, som hyllar några av våra mest folkkära personer, kom det kanske därför inte som en chock att hennes namn var med i mixen. Det hela går ut på att hylla stora svenska skådespelare och musiker genom att djupdyka i deras liv. Stora namn såsom Björn Skifs, Lena Philipsson och Robert Gustafsson har under senaste söndagarna hyllats ordentligt, och nästa vecka är det dags för Tommy Körberg. Men i söndags var det Susanne Reuter som fick bli överraskad och flera andra välkända profiler syntes till i programmet. Bland annat kom skådespelarkollegan Ulla Skog som gäst till programmet och i vanlig ordning blev det både livat och roligt när hon dök upp. Precis innan ett reklamavbrott bad hon plötsligt Susanne att vara tyst. Jag tänkte göra en liten kupp Susanne, sa Ulla. Susanne blev uppenbart exalterad och undrade vad tusan Ulla hade hittat på. Och manuset var minst sagt en pik till René Nyberg. Jag sitter här mellan fin och ful kultur. På ena sidan Ulla Skog, en prisbelönt skådespelare som osjälviskt vikt sitt liv åt konsten. På andra sidan René Nyberg, en svensk mästarinna i känslomässig pornografi. Som en sensationslysten genabjuder in sina offer till soffor och bryggor. Där torktumlar hon deras känsloliv i en enda lång dansfärd mot det oundvikliga, reklampaus. Läste Susanne i programmet. Skratten i publiken ekade efter Ullas härliga och roliga lilla kupp och även René själv tyckte det var väldigt roligt. Thank you.